Hej och varmt välkomna till en helt ny video på Maltes discgolf. I dagens video så har jag med mig Henrik Hammer och det är dags för aprilintervjuer 2024. Ja, Henke Hammer, du är ju ordförande i Halmstad discgolfklubb och en ambassadör för sporten. Du har ju lyckats skapa den här nya banan på Sannarp och utveckla den till en 18-hålare. Så vi ska få lära känna dig här lite idag, i dagens korta intervju. Det kommer vara en cirka 10 minuters intervju med Henrik här. Och vi kommer ställa lite frågor till han gällande just hur det är att vara ordförande i en klubb och lite om hur han fick till den här banan på Sannarp då. Så tack så mycket för att du kom hit. Ja, tack för att du fick en liten inbjudan här. Ja, men det var jättekul att du ville vara med. Så vi kör igång här direkt. Vem är Henrik Hammer utanför discgolfen? Ja, vem är jag? Jag har en gubbe på 58 år. Trevligt. Jag har två barn och lite barnbarn. Och några bonusbarn också. Så. Bor i Halmstad. Ja. Var till Halmstad? Jag bor i det som heter Åle. Ja. Har du något annat intresse förutom discgolfen? Ja, det finns lite andra intressen. Och det är väl romintresserad och whiskyintresserad också. Ja. Kul. Det kanske många andra där ute också som är det. Det finns många där ute säkert. Ja, säkert. Hur började du kasta frisbee och spela discgolf? Det var i samband med midsommarfirande och min dotter fyllde år, så var jag uppe i Stockholm. Och där så fick vi flera stycken uppdrag att då ha någon form av aktivitet under dagen. Ja, just det. Och då var det faktiskt min son som hade fixat då lite, han hade lite diskar och precis där vi var då fanns det en liten korthållsbana. Så på eftermiddagen så gick vi dit hela gänget och kastade och vi hade jättekul. Vi skrattade och åt varandra och var bara så fantastiskt roligt. Så det gjorde då att vi åkte även då iväg dagen efter på midsommardagen och till en annan bana och testa på. Så det hade ju supertrevligt och jag tänkte att det här var ju faktiskt en grej som skulle passa mig. Där började det lite grann. Så att första sommaren blev det inte så mycket. Jag visste inte ens att det fanns en bana i Halmstad överhuvudtaget. Så det var jag tvungen att googla och hitta då. Så jag köpte några diskar och så var den vägen ner. Blev det snabbt då liksom ett beroende att man ville kasta mer? Eller var det mer på skoj i början liksom? Från början var det ju... Någon gång ibland så där. Ja, det var ju bara så där någon gång emellanåt. Tyvärr så inom den här sporten är det svårt att hitta instruktörer och lite sånt. På så vis komma igång lite snabbare. Så att det var ju mycket YouTube att stå i vardagsrummet och försöka och lära sig lite grann. Och sen så gick jag med på några veckokast på banan i Halmstad. Ja, vi kommer till det alldeles strax, men jag tänker innan du började, hade du hört talas om sporten någonting då eller discgolf, det var inget du kände till liksom? Ja, alltså jag har ju hört talas om sporten, vi är ju från Stockholm från början och då fanns det ju en bana som de flesta känner till, Järvabanan. Just det. Jag jobbade i närheten och åkte ofta förbi den banan och skrattade vi lite grann åt det här som sprang runt och kastade några plastbitar och på några korgar. Men ja, här ser man. Nu är man där själv. Ja. Nu är det andra som skrattar åt dig istället. Ja, så är det ju. Ja.
När blev du medlem i Halmstad Disc Golf Club? Och varför? Men ja. Nej, alltså när jag kom in i Halmstad där då var man ju runt en knappt 10 stycken medlemmar. Vilket år pratar vi ungefär? Ja, det är 6 år sedan, så 2017 måste det bli då. Mm. Någonstans där. Så att jag fick ganska mycket hjälp och lite sånt av de som var med och kastade på veckokasten. Alltså, då var det så här, men det var inga större pengar att vara medlem heller, så därför då hoppade jag på det tåget och blev medlem liksom. Alltså. Ja. Ja, vad kul. När och varför tog du steget till att bli ordförande i klubben och blev det som du hade tänkt dig? Jag tog steget var väl lite att jag var snarare tillfrågad då, därför att det var några som hoppade av i den befintliga styrelsen och då var man ju som sagt bara runt en 10 stycken, så det var ju egentligen bara en SR-ordförande och sekreterare som skötte den här lilla klubben. Så att, när jag kom in där så började jag väl ifrågasätta lite grann varför man inte utvecklar banan, för den banan som fanns då var ju väldigt sliten och dåliga korgar. Och det var ju 2x9 som man gick på den. Så front nine var ju korta tee och back nine var ju långa tee, så att det var väl ingen som tyckte att man skulle lägga en massa tid på det. Det är ju kommunens grejer liksom. Så att. Mm. Men blev det som du hade tänkt dig då, att vara ordförande liksom? Var det? Ja, det som var där, det är ju då att det kräver ju mycket arbete för att skapa en sammanhållning och få in mycket medlemmar. Så att det har ju blivit ganska bra tycker jag. Vi har ju ökat i medlemsantal och jag jobbar ju mycket för att vi ska ha en bra sammanhållning och vi ska ha roligt. Och jag tycker att vi har väldigt roligt. Ja, men det tycker jag med. Det är ju det som är positivt. Mm. Sen är det ju alltid svårt att delegera ut vissa saker och få med medlemmar som är aktiva i styrelsen och hjälper till. Det är ju liksom det man får brottas med lite grann. Alltså. Yeah. Ja. Vad har du fått kämpa med och vad har varit tufft som ordförande? Nu har du ju kommit in på den punkten lite, men vad specifikt tänker du att du har fått kämpa med? Vad har varit jobbigt liksom? Nej, alltså kämpandet har ju varit egentligen att försöka få klubben att växa och få medlemmarna att backa upp de som är. Och jag tycker att det blir ett bättre och bättre respons för varje år som går. Mm. Att det kommer flera som vill vara delaktiga än vad det var från början. Så där var det lite kämpigt. Man fick göra mycket själv. Liksom. Så att. Mm. Men vad har ni gjort för att det ska bli medlemmar då? Ja, vi jobbar ju lite med sociala medier såklart. Ja. Det är ju inte så mycket på YouTube då i och för sig då, men vi har ju andra sociala medier, hemsidor. Vi hjälper till och är på olika arrangemang som är. Vi blir tillfrågade från andra arrangörer att vara med. Olika, det kan vara golftävlingar och det kan vara olika festivaler, sommarskola, och att vi har medlemmar som ställer upp där och hjälper till där och försöker få med då, ungdomarna att hitta då den här sporten. Mm. Vad har varit det roligaste med att vara ordförande hittills? Det roligaste är ju egentligen att få träffa alla medlemmarna, eller många av dem är ju kompisar.
De har blivit bra vänner med många och det är ju det som är roligt. Det är där man hittar massa energi och ser att alla är glada och roligt. Det här att man gärna vill åka på ett veckokast eller gärna åka på en tävling tillsammans och lite sånt. Därför att det kommer mycket skratt och mycket glädje utifrån det. Det är det som ger den här energin och orkar hålla på. Jag tror också det är många som ser dig som en förebild liksom, och att du har och jag med också liksom, att du har gjort mycket för klubben och då kan man ja, det blir väldigt kul liksom att det blir en sån sammanhållning också. Ja, absolut. Varför ville du utveckla Sannarp till 18 hål och hur har den processen sett ut? Du kan ju börja berätta lite om hur Sannarp, du sa att det var 2x9 hål. Ja. Det var ju lite sämre korgar. Jag blev ju också medlem runt 2017 där och då var det ju lite sisådär. Det var sådär fairways. Linus Engdahl sa till mig att det var någon korg som var lite sönder. Gråa, fula korgar. Ja, du kan ju Ja, berätta precis. vidare. Mycket spit up för att kedjorna inte rörde sig som de skulle. Och, nej, men det var mycket sådana problem som var. Och så kö på banan då med. Ja, så var det kö och sen och framförallt blev det ju mera kö när pandemin kom där då. Så att, men jag tyckte att man skulle kunna göra det mycket, mycket bättre. Så det var ju där jag började. Men från första samtalet när jag tog tag i det där och hittade den rätta personen på kommunen att prata med så var det ju en förspacke. Det är ju så när man ska jobba mot kommuner som de har ju inte pengar. Så är det, det finns inte pengar till allt. Men jag var påstridig och till slut så tror jag nog Att de lyssnar. att de lyssnar men framförallt att de var less på mig. Att jag ringde liksom var 14 dag och mejlade dem liksom flera gånger i månaden och frågade hur statusen är och hur ska ni lägga budget och då är det dags att vi får lite tilldelning och lite det här va. Så att, så till slut så tror jag nog att det var väl lite det där att man är ihärdig och envis. Man ligger på så gav det resultatet liksom va. Så att, Men nu, om du berättar lite mer om själva processen från att du fick idén med att utveckla Sannarp till att du, för det måste varit mycket mejl, mycket konversationer, men också att ni är ute på banan och faktiskt du går runt Jo, och nej men så visar är det ju. kanske och Så lite att sånt. det som är, jag är inte någon banbyggare direkt liksom. Men utifrån när man har kastat lite så vet man ju lite grann hur man ska tänka med träd och öppna fält och placering av tee och korg och lite sånt. Men processen började väl med att jag egentligen själv gick runt i skogen där borta där jag har lite plats och gjorde liksom en liten ritning och planerade och sen var det några tillfällen som det var några andra medlemmar som gick med och vi hade en dialog om hur man skulle göra fram och tillbaka. Och då var det fortfarande ingenting klart om att det skulle bli en ombyggnad. Så där började det egentligen och man hade då ett färdigt material egentligen att presentera för kommunen. Sen ska ju kommunen göra sina saker med upphandlingar och företag ska lämna offerter och så vidare. Va? Så att, och då var det ju en entreprenör i Hitland som fick entreprenaden där och så kom han ner och tittade. Han och jag, vi gick ju många timmar där runt och tittade och försökte planera för att Mikael banan Böjer då, eller? är ju på ganska liten yta så att, därför så var det svårt att få till 18 hål men vi lyckades. Du tryckte in 18, det lyckades. Efter att Mikael hade varit nere och tittat på banan och det hade fattats lite mer beslut. Vad hände sen? Jo, men i det här läget så har det hände det ganska mycket för samtidigt som man skulle göra det här så var det dags att gallra bland träden och runt Ja, banan just det. och allt det här. Så att då skulle ju kommunen göra det. Så då
var man inbjuden där och få gå runt med de som ska gallra träden och försöka rädda några träd samtidigt som de hade en bra förståelse, de som jobbar med skogen där, att de här de skulle vara kvar vissa träd och lite sånt och bara för banans skull, inte för ja, den här gallringens skull liksom. Nej. Så att så där var det då till slut att ja, de fick en entreprenör som skulle göra jobbet. Och själva jobbet med Europro T och nya korgar och allt det där, när de väl satte igång så var de ju klara på en 3 veckor. Ja. Sen har vi ju medlemmar gjort mycket, vi liksom med röja på banan och med grenar och allt sånt också för att färdigställa det då. Liksom. Så det var ju färdigt då 2022, november 2022, så det var ju liksom ändå slut av säsongen och då har projektet varit försenat ett antal gånger. Liksom, så att... Ja, men ändå att vi medlemmarna lyckades färdigställa banan där ganska fort och det tog ju bara en gång egentligen att få till, ja men snygga till banan och sen har vi haft lite arbetsdagar på Sunup då för att snygga till, ja lite städdagar och lite sånt. Ja. Så det är bra att vi håller den i skick också, det är vi rätt bra på tycker jag. Så att, ja men det har varit en lång process helt enkelt och det är ju så med kommunen att det tar ju rätt lång tid, det vet jag ju själv. Jag har ju byggt Gullbrandstorpsbanan och det gäller ju att vara ihärdig när det kommer till sådana här saker. Och ja, precis. Att ja, inte tjata, men att ligga på liksom. Ja, jo, men alltså, man måste ju visa på nyttan. Och framförallt så vet ju alla inom den här branschen att pandemin gjorde ju susen för våra sport. Den fick sig ett lyft för det var ju en bra aktivitet att göra när man skulle hålla distans och allt det, så att vi såg ju direkt på banan att det var ju väldigt hög belastning på den här gamla banan tänker jag då. Och det gjorde då att behovet var ju mycket mycket större därför att folk läsnade på att stå och köja och det var mycket säkerhetsfrågor när man skulle kasta från både korta och långa tee och var folk överallt på banan liksom. Det är just det där att vi fick en liten extra knuff av pandemin och man ser att pandemin förde med sig något gott också. Och den hjälpte oss med mycket medlemmar också kan man säga. Ja, precis ja. Då har vi snackat lite om banan. Jag hade en fråga här om vilka parter du har varit i kontakt med i samband med nya Sunup. Och det har vi ju pratat lite om, men om du kan sammanfatta lite kort vilka olika parter du har varit i kontakt med under hela processen. Ja, under hela processen har det ju varit framförallt har vi då varit de olika handläggarna då på kommunen. Och sen har det varit då samarbete med Bowie på Heatland när det var planering för banan. Sen har det ju då tyvärr blivit lite, kommunen bytte anläggare för att den andra var på någon vikariat och lite sånt. Så att det har blivit att jobba upp på nytt lite grann där. Va? Så att, och sen är det ju olika avdelningar på kommunen. Det är ju, de har ju olika fördelningsområden. Och sen har det varit samarbetet då när byggarna kom igång så var jag ju pratade med byggarna där och förklara för att de hade inte någon erfarenhet från att bygga det här egentligen. Så att, nej, okej. Okay. Lite grann hur de skulle placera och vinkla ti och hur ti skulle byggas. Det hade de redan fått en materialspec utan mig så att det går egentligen bara att följa den. Så det har varit många samarbetspartner och i det här har man också försökt att jobba med sponsorer då, som kanske ska täcka upp lite egna kostnader för klubben och utvecklas och lite sånt. Så att det mycket går hand i hand. Kan du beskriva känslan när Sunup var stor färdig, när allt var klart och du i princip inte behövde göra något mer jobb på banan? Nu blir det ju inte så men... Nej, alltså, nu vill vi ändra saker, så nu jobbar vi på det, men för att göra förbättringsåtgärder. Men
Men visst är det en härlig känsla när vi hade en invigning. Tyvärr så var det ju bara försenat, för den skulle ju egentligen ha varit mitt i sommaren, och så var det liksom istället i slutet av november. Så det var väl, vi hade ju ingen snö, men det var ju ingen värme. Men det var en ganska god känsla att klippa bandet där och inviga banan och se resultatet och få den här positiva feedbacken som man har fått från folk som har gått där, men även medlemmarna. Så det tycker jag är jättekul. Det är ju medlemmar som idag går där nästan varenda dag och kastar. Att de är inte ledsna, men... Nej, jag tycker också det, men... Så är det ju, men det gör ju då att det liksom fortfarande finns ett intresse att det funkar. Liksom. Mm. Och det lockar ju också lite spelare liksom från andra klubbar, och att judiskbetyget höjs och standarden på banan höjs ju. Liksom, så att det är ju väldigt kul att det blir lite större och man får igång lite, kanske lite fler medlemmar och lite sånt också. Mm, precis, precis. Mm. Och hur ser du på kommande utveckling av banan och kommande år av Halmstad Disc Golf Club? Banan vill vi utveckla och få. Tyvärr, vi har ju så begränsad yta, så att vi kan inte göra så mycket. Men det vi har gått igenom nu är att titta och försöka förändra några hål och göra dem. Delvis har vi sett säkerhetsfrågor som vi behöver åtgärda. Men även några hål som vi kanske kan förlänga och göra lite svårare. Gå från par 3 till par 4 och få lite längre hål. Stretcha ut oss så långt det går. Och målet är ju få till det. Sen är det ju självklart målet att informera medlemmar och en klubb som mår bra. Och att vi fortsätter ha en bra sammanhållning och ha roligt. Det är liksom det som är grunden. Framtiden för oss också. Så att, Vad har du för mål med din egna discgolf, Henke? Oj då, det tänker jag enda gång jag är ute och kastar. Så kan man ju undra vad man håller på med ibland när man bara har en sån där dag när man träffar träd. Men nej, målet för mig, jag har inte så stora mål där egentligen. Mitt mål är egentligen att vara med och få vara liksom en del i hela klubben och sammanhållning. Den är ju, tycker jag, är det roligaste. Sen har jag mål självklart, det är väl att kanske bli lite bättre och bättra på sin rating lite grann kanske. Men jag är inte så där superduktig. Jag börjar med den här sporten för sent liksom. Så att, hade man hittat det här när man var i tonåren, så hade man ju kunnat kanske vara lite mer på en högre nivå. Men därför har jag sett inte jag så mycket mål. För att, då blir man bara besviken. Jag vill se klubben växa. Ja, det är jättekul. Och sen har man ju stora förhoppningar och kanske utveckla en ännu bättre bana någon annanstans i närheten inom kommunens gränser. Och så. Ja, det hade varit jättekul i framtiden. Och också kanske kunna fostra några bra juniorer i Halmstad liksom, eller att framtiden kan växa lite. För om man kollar på Halmstad generellt, så har vi ju inga så här toppspelare. Vi hade ju Linus Engdahl förut, men han försvann ju till Falkenberg. Nu har vi ju dig. Ja, men du är en av våra toppspelare. Så... Men jag menar lite bättre än mig. Men, du har några år kvar, så det är lugnt. Ja, men det börjar komma nu. Filip, han är ju jätteduktig, och vi kanske får in en massa fler juniorer eller kanske lite äldre än oss. Man vet ju aldrig. Nej. Så det är jättekul. Jag tycker sammanhållningen i klubben är väldigt, väldigt bra, och det... Jag har pratat med Anders Teflon, och han säger att deras klubb har inte alls lika bra sammanhållning som vår, och det skiljer sig mot andra klubbar. Och sen har vi ju väldigt nybörjarvänliga banor. Vi har ju både Sunup som passar i princip alla, även om man inte kastar så långt, och Andersberg och Gullbrandstorp med. Har du något sista du vill tillägga till tittarna på kanalen här?
Nej, jag vill bara hälsa alla välkomna och komma och prova våra banor om de inte gjort det. Ja. Och är det några frågor så kan de ju höra av sig till dig eller höra av sig direkt till klubben. Ja. Om de vill kanske ha något event eller någon tävling eller någonting så är det bara de hör av sig så ska vi titta på det. Så det. Annars har jag nog inte så mycket att tillägga. Nej. Men då tackar vi Henrik Hammer så jättemycket för att du ville vara med på intervju här. Väldigt trevligt, och jag hoppas att ni som lyssnade också fick med er någonting om hur det är att vara ordförande i en klubb, och kanske lite om processen att bygga, inte bygga, men att driva igenom en bana i kommunen, genom kommunen. Nästa månad så har vi den här gästen med oss, som ni ser här i bild. Och vi har många spännande intervjuer kvar framför oss. Så jag hoppas ni tyckte om dagens intervju, så ses vi igen i nästa video. Ha det så bra nu. Prenumerera. Hej då!